Ja. Ja. För det du skriver under på nu, det är då att du ger 2 miljoner till Bengt, din son, och 2 miljoner till det. Och 2 miljoner till mig, din dotter. Och 1 miljon till Åre. Och 1 miljon till Hedvig. Till Åland. Hedvig Eriksson. Och nu startar den där fruktansvärda signalen. Ja. Okej, nej, men det är jättebra.